Vi fortsätter med contenders. Hoppas vi på lite feta autografer. Och ni får gärna hänga kvar även ni som inte är med i boxen. Det är alltid kul om vi är ett gäng som hänger med och köper lite skit. Behöver inte bara köta skit i och för sig. Vi kan köta Washington också. Ja, det fick du Mattias. Det var du som fick den med sex auto. Sex autografer. Det var bas. Bas först. Ja, på random. Jag tror den är kvar här va? Du har inte tagit hem den eller? Jag oroar, eller? Nej. Nej, det var den. Den är kvar. Den är kvar. Base igen. Det finns en draftbox Mattias uppe på som cardman box. Oh, de här är roliga. Classic signatures. Snyggt. Wendell Clark. Toronto Maple Leafs. Den är nice. Bra spelare. Det är base. Var det Micke som hade dem eller Daniel? I denna. Han tog det i alla va? Ja, var det också på break här Magnus va? Här kommer en till auto. Carolina. Chris Terry. Chris Terry. Carolina. Autograf. Kan inte detta få vara en auto? Den ligger bak och fram, men det ser ut som basekorten. Nej, men det var en gold numrerad till 100 på Marc-André Fleury. Fan, det var ett konstigt paket. Det var alltså 6 basekort. Och en hit. Och allting ligger upp och ner och huller och buller. Här har vi en träff till Oilers. Ryan Nugent Hopkins. Nummer till 499. Var lite trevliga mot amerikanerna nu. Här har vi en auto. Oh, nice. Carolina. John Muse. John Muse. Carolina. En till auto, va? Heja! Michael Bornival. Montreal. Rookie auto. Där har vi ett base pack. Devils, Harry Pesonen. Devils, alltså en rookie auto. Och vi har en till Classic Signatures. Och det här är också en gammal klassiker till Rangers. Lou Fontinato.
Den var jävligt snygg. Så ska man skriva en auto alltså. Nice. Jordan Schwartz till Coyotes. NHL Inc. Jag har en känsla av att det inte är någon jätteträff i den här boxen, så vi får typ en auto per paket. Ja då. Nej, det var en rookie nummer 600, Anton Belov. .499-xare på Brad Richards i Rangers. Flyers, Oliver Lauridsen. Rookie auto igen. Har vi fått 10 auto nu eller? 7-8 i alla fall borde vi ha fått. Och sista paketet är tyvärr basekort. Så. En ganska trevlig box ändå för att köra ett gruppbreak, för det är många lag som fick träffar. Och vi köttar väl på med Anthology när vi ändå håller på. Jag hade velat få en till Gordie Howe auto alltså. Gordie Howe, var är du? Den är inte jättesvår att träffa i de här. Tomt. Nu ska vi se. Ska vi öppna upp våran lilla fusklista. Oj, oj, oj. Wow. Jävlar vad snyggt. Nu kommer ni få se en riktigt häftig patch snart alltså. Wow. Vi börjar med en träff till Montreal. Thomas Vanek. Nummer till 99. Montreal Canadiens. Sedan har vi blir inte för nervösa nu allihop. Den här är faktiskt till Tampa Bay, även om man inte kan tro det. Ryan Callahan. Tampa Bay. Och det står faktiskt Tampa Bay på baksidan. Så, Tampa Bay. Sedan har vi... Nu ska vi se vem du går till, min kära vän. Där har vi den.
Den går till Chicago. Denise Savard. Savard. Sedan har vi ett stycke träff till LA Kings. Marian Gaborik och Jeff Carter. Sen väntar vi med den. Oh, jävlar vilken bra box detta är. Först har vi en träff till LA Kings igen. Kelly Rudy. Kelly Rudy. Och sen ett som jag absolut inte behöver kolla upp. Niklas Lidström. Detroit Red Wings. Läcker, läcker, läcker. Detroit. Nej, men det här är... Nu kommer ett helt sjukt kort alltså. Wow. Det är till Senators. Cody Ceci. Och på baksidan... Blam! Matt Pumple. Den där är snuskig alltså. Jag vet inte hur många sömmar det är på den här. Grattis till Ottawa! Jag tror att Ottawa var ett av lagen som var i fillern till och med. Så, och så ska vi väl köra den här rackaren också. Och då kommer jag göra så här först. Att först kommer vi slumpa vilken box det blir. Som får kortet. Och då hade vi ju OPG. Och vi hade ett styck Anthology. Och sen hade vi ett styck Tenders. Högst upp efter tre gånger. Sen kommer vi ta lagen såklart. Två. Tre. Är Contenders. Överlägset också. Så alla som är med i Contenders kan bli lite mer taggade. Och nu är det såklart då högst upp efter tre gånger. Wins the bastard. The bastard. Två lag. Det räcker ju dig för fan med nästan 7%. Vi kör. Lycka till. 1. 2. Och vinnaren utav The Patch är Colorado Avalanche. 3 times. Stort grattis till Colorado. Du vann precis en patch från 63 på Johnny Bucic. Johnny B.